Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Idag ska vi testa Kaja Cosmetics Alla Hjärtans Dag-kollektion. Och förra årets Alla Hjärtans Dag-kollektion var också rouge. Och det var en av de bästa kvalitetmässigt skuggor, alltså puderprodukter, whatever, som Kaja har släppt. Jag älskar de rougen. Det enda som är tråkigt med de rougen är att den här lilla pannan har liksom ramlat ur. De har inte suttit bra så himla fast. Alltså alla mina är lösa. Men annars har jag verkligen gillat den kollektionen. Det ska bli jättekul. Det vi har att leka med idag är deras nya primer. Jag har också deras nya mascara. Samtliga utav deras rouge. Och vi ska definitivt testa. Och vi ska testa lite grann i omgångar. Men jag vill också säga att jag har köpt alla de här produkterna, inklusive de två limited edition borstarna. Det är alltså de här men med limited edition färg. Alltså F05 och F06. Har jag också köpt er samt brush caset. Så en av er kommer vinna det. De sakerna jag inte köpte mig själv. Det är samma sak, jag bara köpte en ljusare primer till mig själv. Men i vinnarpotten så finns både den ljusare och den mörkare. Så det är bara att klicka på länken här nere hur ni tävlar. Allt står nere i beskrivningen. Hur ni har chansen att vinna allting från den här kollektionen i alla färger. Nu hoppar vi in. Innan jag testar primer, det är det mest logiska. Och jag har plockat fram lite annat Kaja-smink som jag ska ha emellan och så. Så tänkte jag att vi skulle swatcha på min kind krämrogen. Och det är helt enkelt för att jag kan inte testa alla idag, men jag tänkte att om jag swatchar alla krämrogen så får ni er en bild. De är jättefina, alltså verkligen superfina. Det här är Cupcake Glaze som jag tar fram här först. Jag älskar att de är rosa. Jag tycker att de är lite små. I varje sån här så är det 4,5 gram. Nej, inte fan. Det är nog ganska standard ändå. Åh gud, den här är så fin. Så här ser den alltså ut. Och som ni ser, det här är all produkt som är i. Det är samma som highlightersticken och så när man släppt. Älskar inte det. Men samtidigt måste jag säga att använda upp ett krämrouge på det här sättet, det tror jag inte det är så jättemånga som gör. Innan man liksom typ tröttnar eller, jag vet inte, tappar i golvet så det går sönder, whatever. Någon snor ens sminkväska, jag vet inte vad ni har för hemska vänner. Men du fattar. Men de är lite så här matta, de är jättefina. Jag tycker jättemycket om det här och jag älskar rosa. Kolla mina nya naglar, bam. Det blir första videon som ni får se med de här. Men jag tänker att det är helt enkelt, jag plockar upp alla ur kartongen först och sen swatchar vi dem här på mig. Okej, så här har jag då alla fyra krämblushen. Det är alltså Berry Smoothie, Sweet Craving, Cotton Candy och Cupcake Glaze. Jag ska göra en sminkning sen, men jag börjar bara här tror jag. Och nu swatchar jag dem för att ni ska få se på min hudton. Det kommer givetvis ut på alla. Jag har för preferens en neutral underton och är oftast den ljusaste eller näst ljusaste foundation i de flesta. Det här är alltså Berry Smoothie. Jättefin. Sedan har vi då Cupcake Glaze. Åh, vad varm den var. Den ser inte så varm ut här tycker jag riktigt. Den var jättefin. Den där tror jag att jag kommer älska jättemycket. Jag märker direkt att de är väldigt krämiga och väldigt pigmenterade. Cotton Candy. Åh, den kommer jag tycka om. Det är som en varmare rosa. Jättefin. Alla färgerna är fina hittills. Och sen är det, nu ska vi se, Sweet Craving. Eller la jag dem nu ens? Ja, jag tror det. Det här är Sweet Craving. Sen ser jag, jag tar den här bara för att det fick inte plats. Oj, vad fina. Fyra jättefina färger. Alltså verkligen så fina. Jag ska definitivt testa dem sen på kinden, men jag vill att ni skulle få alla för jag kan inte testa alla sen på kinderna givetvis. Men jättefin. Alltså wow, vilken färg tycker ni är bäst om? Jag måste nog säga att jag ändå gillar den och den sista mest. Nej, jag gillar alla. Jag tycker att det här är en jättebra olika färgval de har valt faktiskt. Låt oss nu testa primern innan vi testar de här på kinden sen givetvis. Okej, så jag måste säga att jag är väldigt, väldigt taggad på den här kollektionen. Det ska bli kul med ny mascara. Mascara är typ de enda sakerna som inte jag har testat ordentligt från Kaja. Och det här är alltså Kajas nya Next Level Mascara. Och det här ser ut som en typ av wand som jag kommer älska, men vi kommer prata om den mer. Nu kör vi bara lite snabbt då primen. Det här är Red Carpet Prime och den här säljs som sagt i två stycken färger. Jag har valt den ljusare givetvis eftersom jag är blek. Men alltså den här förpackningen, åh, jag älskar den här förpackningen. Den har en sån här. Och det är så jävla lyxigt. Jag måste säga att den känns dock lite mer plastig än vad jag liksom hade förhoppat. Eller vad man ska säga. Den heter i alla fall Light to Medium och det är 30 ml. Standard alltså. Vi ska se hur bra pumpen är. Åh, den är stabil. Den här tror jag att de har lagt mycket pengar på. Den här pumpen. Jag tycker generellt. Det där var typ två pumpar. Det var bara att de två första var lite fega. Oj.
Okej, jag behöver nog kanske inte ens två pumpar, men nu är de ju här. Det jag kan säga är att jag tror att de har lagt ganska mycket pengar på den här förpackningen. Och det tror jag att Kaja gör generellt. Alltså förpackningarna är väldigt ofta... Alltså förpackningen är den saken på sminkprodukter. Wow, vad fin. Och jävla vad fin. Som är typ det dyraste av alltihop. Och det här syns verkligen, tycker jag, på Kaja. Att de har försökt. Alla förpackningar är inte superlyxiga eller välkomponerade, men nästan allting är det. Typ puderförpackningen och det är ju helt fenomenala. Det har jag pratat om tidigare. Alltså kolla vilken lyster. Nu tog jag ganska mycket produkt. Jag tror inte ni behöver göra det, hörni. Jag tror att ett pump till ansiktet är faktiskt mer än tillräckligt. Det är bara jag som älskar att kaka på det. Men kolla! Okej. För det första, jag har två stycken krav. När det kommer till glitter eller skimriga. Alltså vad ska man säga, glow highlighters. Och det är ett, att de ska kännas väldigt lätta på huden. Och två, de får inte ha någon typ av glitter. Struktur i sig. Och det upplever inte jag att den här har. Det står att det är en glow primer. Så obviously, alltså alla primer ska ju huvudsakligen preppa huden och få sminket att hålla bättre och snyggare. Och i den här fallet så använder de hyaluronic acid för att binda in fukt i huden, vitamin B. Och sen har de color correcting pearls. You'll receive a beautiful glow that lasts. Men alltså den har verkligen en jättefin glow. Det här blir en också jättefin basprodukt, som sagt, tror jag, om man inte använder foundation till exempel. Eller en väldigt, väldigt lätttäckande foundation. Och bara vill ha liksom lite extra glow. Min hud ser inte nödvändigtvis sminkad ut. Jag hade kanske skippat mitt på näsan. Lite så här, du vet, där man regel blir lite typ glansigare. Men om ni tittar på mina kinder, jag hoppas verkligen att ni ser. Så har man en fantastiskt fin lyster i huden. Så den här gillar jag jättemycket hittills. Jag kan inte säga egentligen någon typ av rekommendation. Eller alltså vad man tycker och tänker om hållbarhet och sånt. För att det är en primer. Och jag har ingen aning. Och jag vill att ni ska få den här videon idag. Så att ni får inget wear test liksom. Men som det ser ut nu så kommer jag, eller tycker jag verkligen om den. Och jag tror att jag kommer prata om den mer framöver. Så jag kan definitivt göra, om ni vill så kan jag göra ett wear test. Typ på TikTok / Instagram här i dagarna om ni vill. Typ såhär köra halva sidan eller något. Men lystermässigt, superfin. Onekligen ett jättefint glow. Inte superpigmenterad, så jag är övertygad om att den här funkar på otroligt många hudtyper. Alltså en primer behöver ju inte vara färgmatchad så liksom. I like this. Jag ska sätta på mig nu lite då grejer inför råset. Jag kommer använda Kaja Cosmetics, jag vet inte ens vad de här heter, jag glömde helt. BB Sticks. Jag har i 10V och sen brukar jag använda 30V för att cream bronsa lite grann. Så det kommer jag göra på ansiktet nu. Sen så kommer jag sätta lite grann med deras puder. Jag kommer använda den matta under ögonen och lystert i resten av ansiktet. Jag har ju då Translucent Matte och Honey Glow. Och de här tycker ju jag är, jag tror att det här är det bästa Kaja någonsin har släppt. Hela det här släppet när det här släpptes, det är ett otroligt lyckat släpp tycker jag. Både puderna och de här BB-sticksen är så så fina. Så jag applicerar dem. Och sen så går vi vidare till till rouge. Helt enkelt. Okej, så jag körde bara lite utav sticksen och lite setting spray. Det här är That Extra Hydration. Jag gillar båda de två originalet jättemycket, de är riktigt bra. Och jag kan säga att den här penseln är en av de få ifrån Kaja som jag verkligen använder på en daglig basis. Det här är F13, det är den platta som de släppte med någon av baserna eller så. Det kanske var med de här BB sticksen, de är jättefin i alla fall. Jag kom också på det att jag ska ju givetvis inte sätta ansiktet, för att jag ska ju hålla på med kräm, blush. Och jag vet inte riktigt hur jag ska testa det här. Det är jättesvårt när de släpper både kräm och puderblush. Men jag ska absolut berätta för er vad jag tycker. Det jag kan säga är att jag har jättehöga förväntningar på både krämblushet och på krämblushet och puderblushet, eftersom jag vet att de har gjort det här så himla bra tidigare. Jag tänker bara ta två färger. Jag kommer inte ihåg vilka som hette, så jag tänker bara ta två. Jag tar de här två. Det här är Cupcake Glaze och Berry Smoothie. Två helt random, jag testar den på varje sida. Och jag börjar helt enkelt med att, jag bara gör det här. Det kommer bli asbra. Det här var alltså Berry Smoothie. Och jag kommer använda den som går att köpa nu då till limited edition färger. Och som sagt, jag har köpt limited edition färgen till er. Den som vinner där, men det här är F06. Och den kommer jag, den här är för mjuk för crème blush, förstår ni? Den bara,
fint blush. Jag vill liksom ha en stiffare borste. Jag gillar typ foundationborsten mer till det här. Den är inte riktigt heller så styv, men den här är ändå styvare. Jag föredrar den här, jag kommer använda den här istället. Alltså gud, väldigt väldigt mjukt blush. Det här var alltså Berry Smoothie. Jag ska inte bygga på den för mycket, för att jag tänkte ju som sagt att vi skulle testa något under matte också, typ över eller för att se pigmenteringen och så. Det här är i alla fall Cupcake Glaze, valde jag på den andra. Oh, det var den här lite brunare, eller vad man ska säga. Och som sagt, jag kommer se lite galen ut nu, men jag tror att det kommer balansera ut ganska väl. Det är ju för Your Entertainment. Nu kör jag samma foundationborste. Oj, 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 vilken fin. De är väldigt, väldigt fint pigmenterade. Med andra ord, jag är övertygad om att den här går att bygga upp ganska mycket mer än så. Superfina färger. För det första så är de här två jättefina. Bländar ut så himla fort. Ni ser ju i real time, jag klipper ju ingenting här. Bländar ut så himla fint. Speciellt på de här BB-sticksen. De liksom, krämerna går väldigt fint ihop. Jag har en väldigt fin lyster överlag i ansiktet. Den här är superfina. Jag är övertygad om, nu ska vi se här. Vad sa jag nu? 4,5 gram. Man behöver väldigt, väldigt lite. Så jag kanske tar tillbaka det där med att det inte är så mycket produkt, ärligt talat. För det är det kanske, men alltså kolla. Superfina, inga konstigheter. Jag har inte lyft någonting. Nu får man inte glömma bort att jag har en Kaja Foundation under liksom. Men jag har inte lyft BB-sticket överhuvudtaget. Superfint. Jag hade hoppats på den här Alla Hjärtans Dag-kollektionen att de skulle släppa någon mer färg i läppoljorna, för de älskar jag från Kaja. Men det gjorde de inte, men det kanske kommer senare i år, för den släppte de ju, läppoljorna släppte de till sommarkollektionen förra året, va? Så det kanske kommer fler färger då, eftersom de har släppt rouge nu då, när det var rouge förra året. Och då släppte de läppglans, om jag inte missminner mig. Nu ska vi då öppna. Jag har redan tagit ut dem i förpackningen. Så här ser alltså förpackningen ut. Jag älskar att de matchar det rosa när det är en kollektion. Alltså jag tycker bara, det gör så himla mycket extra. Många företag kör typ så här samma, alltså det är en kollektion men de kör samma förpackningar och sånt. Här har ju liksom Kaja beställt kartonger bara för den här kollektionen. Och de är jättefina, eller bara för de här produkterna liksom. De ser ut som deras andra produkter, de är jättefina. De har lite det här matta kinen som sagt, vilket jag tycker om. Jag ska visa er färgerna, det är 5 stycken så jag kan inte hålla upp dem. Det här är Trouble Gum. Oj vad fin. Trouble Gum, alltså jag skulle säga att den är ganska varm. Skulle jag säga om ni jämför med den här kalla rouget här och varma här. Skulle jag säga att den är ganska varm. Och de här är som sagt helt matta då. Sedan har vi ytterligare en varm. Det är Grapefruit Juice. Jag kan säga att namnet tycker inte jag passar in på den här. Grapefruit. Ja kanske. Fin i alla fall. Även den varm. Sedan har vi Cake Pop. Ja, den här är mer neutral, jättefin, den här tror jag att jag kommer tycka om. Jag tror jag ska försöka ta ett kallt och ett varmt, tänkte jag. Det här är Cherry on Top. Mörkare, djupare. Cherry on Top. Den här vet inte jag om jag, den här är nog inte så fin på min hudtyp, eller min hudton. Jag tror att den här kommer se ganska smutsig ut på mig. Men fin ändå. Alltså fin färg, man kan inte bara tänka att, alltså alla, behöver inte köpa alla liksom. Och sen är Watermelon Sugar, jag hoppas att den är mer rosa, det är den. Jag tror, det finns 3 stycken som jag drar mig mer till. Det är den här som jag visade här sist nu då, Watermelon Sugar. Och sen är det Trouble Gum och den här tror jag. Det här är Cake Pop. Det här tror jag är de 3 som jag blir mest upphetsad av. Mest för att jag tror de här är nog inte riktigt gjorda för min, ja, grapefruit juice kanske, men de är ändå fina. Jag kommer definitivt testa de här så småningom. Jag fliker givetvis in en swatch här i bild nu, som ni kan se om ni inte redan har fått se den. För att ni ska få se exakt hur färgen är, det är därför jag har köpt alla 5 givetvis. Nu ska vi se här då. Nu kommer jag ta den här andra penseln som finns, limited edition, och det är F05. Det är väldigt, väldigt mjuk, ganska lång och den blir väldigt fladdrig. Det här ger, den här typen av pensel ger ett väldigt, väldigt mjukt intryck. Alltså, den kommer aldrig att bli några hårda kanter, för att den kan helt enkelt inte, den kan helt enkelt inte plocka upp några pigment som är så hårda. Vad ska jag ta nu då? Den här tror jag, nu ska vi se. Den här tar jag på den här sidan som är lite mer rosa. Det här är alltså Watermelon Sugar. Och så jobbar jag in produkt ordentligt i penseln. Okej, mer pigmenterad än vad jag trodde. Jag gillar inte den här penseln till det här heller. Den är för fladdrig, jag har ingen kontroll med den överhuvudtaget. Jag gillar en sån typ av flammig setting powder och highlighter, men inte, åh gud.
Och det här kommer bli en så populär kollektion, det kan jag säga. Jag hoppas att de har sålt bra, för det tror jag också, för det här är jättefint. Superfin, och som sagt, kom ihåg att jag har ju kräm under. Jättebra tips om det är så att ni tycker att det är svårt för att få rouge och sånt att hålla hela dagen. Då är det jättebra att lägga en kräm under och sen den matta. Den här var superfin, bländade jättefint, älskade färgen. Jag har tagit otroligt lite bronzer idag också, bara för att ni ska se mina kinder ordentligt. Den här gillade jag supermycket. Jag ska ha en varmare nu då. Jag tar den här tror jag oavsett. Det här är Trouble Gum. Jag bara kör av den här penseln lite grann. Ni ser, de här är ändå pigmenterade när jag tar en mer tät borste från början. Oh, kolla den här. Oh ja, Kaja börjar i alla fall strongt 2022 kan jag säga. Vilket är bra, för att jag har ju inte älskat de sista släppen som du kanske vet vid det här laget. Men nu är jag jätteglad att jag köpt alla färger. Precis som jag har använt deras tidigare rouge så otroligt mycket, så tror jag att jag kommer gilla de här otroligt mycket. Jag gillar faktiskt ett matt rouge och sen sätta en highlighter över. Det gör jag verkligen. Jag går över med min sponge. Wow. Okej, jag gillar de här. Rouge'n och rouge'n får mycket bra. Jag har ingen ögonskugga idag och jag planerar inte att lägga någon ögonskugga. För att alltså de har inte släppt någon och jag vill att ni ska få upp den här videon idag. Så jag kommer nog inte direkt att göra det. Wow, min bas. Alltså jag har ganska mycket rouge på mig. Det passar absolut inte alla, eller alla älskar inte det. But I do. I really do. Jag hade inte tänkt att jag skulle lägga någon ögonskugga. Jag sa det precis för en sekund sen. Men så vill jag ändå ha någonting när jag ska visa mascaran. Jag tycker att det blir orättvist annars. Nu tar jag bara deras glow setting powder och sätter lite den här BB-sticken. Jag kan säga att den här BB-sticken är helt fantastisk, men inte runt ögonen. Och det kan vara för mig, jag är ändå snart 29. Det börjar liksom tappa lite i elasticitet runt ögonen. Men den är inte jättefin, men jag håller inte på med någon annan concealer och så, eftersom inte jag har någon Kaja concealer. Jag gillar ju inte deras concealer överhuvudtaget, den är inte gjord för mig. I'm sure, nu slängde jag något på marken precis som vanligt, men vi ska ju såklart testa mascaran. Det tror jag är mest taggad av allting. Men jag kommer ta en angled brow och deras Kaja matte blush i cherry on top och lägga bara som en lite sotad linje. Och jag kommer använda en till utav dem lite ljusare. Jag tror jag tar den här. Det här är Cake Pop och gör bara som en lite sotad eyeliner så att det finns en liten grund för mascaran att poppa på. Okej, man ser ju inte riktigt klok ut när man har gjort en sån här sotad eyeliner utan att ha mascara på sig, men det kommer att se helt ok ut. Och alltså fördelen med en matt sån här är ju att det faktiskt i princip är en, alltså det är ju en ögonskugga. Det är ju i princip samma sak. Ett pressat pigment är ett pressat pigment. Nu vet inte jag faktiskt om de här är godkända för ögonområdet. Men det enda som brukar kunna hända om man använder en icke godkänd produkt runt ögonområdet är att man kan få lite av en stain. Om ni undrar förresten, så någonstans här i mitten stod jag på ett läppstift. Det här är också från Kaja givetvis. Det är mina favoritläppprodukter tror jag, efter läppoljorna i alla fall. Ja, vad heter de här? Men det är de här i alla fall som de släppte också till sommarkollektionen. Oh. Och det står ingen namn på de här eller? Eller gör det? Står det på läppstiftet? Nej. Vad är namnet på dig då? Vad heter du älskling? Ja, Britney's Fave är det här för fan. Jag är ju bara blind. Nu är det i alla fall next level mascara. Och boy, am I excited. Alltså jag är så taggad. Den här ser så jävla fin ut på bilderna. Och jag har inte ens tagit ur den här än. Åh! Oh! Damn, that is beautiful. Let me see. Oh, älskar en sån här. Fördelen med en silikonpensel, eller vad man ska säga, borste på en mascara, det är ju att det är de är väldigt separerande ofta. Jag vet inte exakt vad det står att den här ska göra, men det skiter jag i. För att den kommer ju göra vad den ska göra, även oavsett vad jag tycker och tänker. Jag kommer börja med att böja mina fransar. Alltså jag måste säga, jag har inte världens längsta fransar, jag brukade ha helt obefintliga fransar, så jag är ändå nöjd. Men jag använder ju franserum så som alla andra hela världen, och om ni undrar vilket jag använder så är det Rapid Lash jag använder. Jag kan länka den här nedanför om ni är sugna, men nu kör vi. Jag kommer köra ett jättetunt lager, låta det torka och ett lager till. Och så petar jag mig själv det första jag gjorde i ögat, det går så jävla bra nu gräs. En del produkter testar man bara och säger, alltså kolla. Säger man bara direkt, det här, I just love it, jag kommer älska den, och det här är en sån produkt. Det som jag fokuserar på lager 1, det är att verkligen komma åt roten.
För jag vill inte vara där för mycket nästa lager. Då är det väldigt enkelt att det blir spindelfransar eller väldigt klumpigt. Så jag ser till att jag liksom har kommit hela vägen ner på första omgången. Det är liksom det jag fokuserar på. Alltså. Det här är alltså bara ett lager. I'm excited. Tillåt mig att köra lager nummer två. Men så här ser alltså första lagret ut. Alltså som sagt, jag har inga magnifika fransar. De är inte jättelånga, de är inte jättemånga. Men det här ser jättefint ut. Alltså jättefint ut. Sen får man ju avgöra vad man tycker om. Men jag vill att de ska vara långa och väldigt svarta. De behöver inte vara så tjocka, ingenting. Men jag vill att de ska vara långa, separerade. Och väldigt svarta. Och den här är väldigt, väldigt svart. Och jag hade säkert kunnat bygga upp den här, för den är väldigt fin uppbyggnadsbar, det ser jag. 3-4 lager, men alltså jag gör inte det till vardags. Vem fan orkar? Vem fan har tid liksom? Och om jag skippar lösögonfransarna, för jag älskar ju lösögonfransar som ni kanske vet. Om ni hänger här, om ni prenumererar, om ni inte gör det så borde ni göra det. Men alltså, wow! Alltså jag vet inte vad ni har för krav på er mascara. Men det här ser riktigt, riktigt fint ut. Jag tar också lite grann på underfransarna. Är du en människa som använder mascara på underfransarna eller bara på övre? Jag skulle typ aldrig kunna inte lägga på underfransarna. Det om jag gjorde en jättedramatisk typ vinge. Att jag vill att all fokus ska vara uppe. Men då är det för verkligen en specifik look. Alltså som sagt, jag vet att jag inte har världens fransar. Jävla vad jag tjatar, men jävla vad fin. Okej, alltså wow. Vad ska jag säga hörni, alltså jag tycker att det här är jättefint. Alltså det är en lite svår kollektion att göra en hel video på. Primern, första intrycket är jättefint. Alltså verkligen, jag älskar förpackningen. Jag älskar hur fin lyster den hade. Jag ångrar typ lite nu, jag tänkte köpa den mörka för jag vill se hur den ser ut. Men den som vinner tävlingen kommer få chansen att få hem båda givetvis. Mascaran är magnifik. Alltså jag tror inte ni förstår, jag tycker jättemycket om den. Rouge'en, jättefina. Både krämrouge'en och de matta är jättefina. Bra urval av färger, jag tycker den är helt rätt prissatta. Lätta att jobba med. Jättefina, jag har inga, I have no complaints. Måste jag säga, den är en jättefin kollektion. Brush holder ser också jättefin ut, den är mycket större än vad jag trodde att den skulle vara. Vilket jag tycker känns jättekul. Jag kom på att jag kunde ju faktiskt hämta de här två som låg i mitt paket som är till er. Så här ser alltså färgen ut i skillnad mot deras ordinarie. Och jag har som sagt inte använt de här som ni kommer vinna. Jag ville bara visa färgen så jag plockade ur dem i förpackningen. Jättefin. Och brushholden här var jag rädd att den skulle vara lite liten. Men den är precis, alltså den är i jättebra storlek. Och jag har, vi pratat lite om det, jag och några följare i mitt kommentarsfält. Om penslarna kommer att gå sönder här emot. Men det kommer de inte. För om ni ser så skramlar de upp och ner. Och det är helt enkelt för att de är inte, alltså de är lagom längd liksom. För att den här inte ska krossa dem. Så det här tyckte jag var jätte, superkul verkligen. Jag behövde som sagt ingen utav det här. Men jättekul att kunna skicka hem till en utav er. Vad tyckte ni om den här kollektionen? Vad tyckte ni om färgerna? Berätta jättegärna allt här nere. Glöm inte bort att tävla. Glöm inte bort att prenumerera. Jag gör jättemycket annan rolig content på min YouTube-kanal förutom Kaja. Men jag recenserar också väldigt mycket Kaja. Eftersom jag vet att ni älskar det. Glöm inte bort att ha en fanträfflig, det går bra nu, ha en fantastisk, trevlig helg. Och sen så, jag kanske ska köra en liten live helgen och testa de här grejerna mer, så kan vi kanske kolla lite på hållbarheten på primer och så. Let me know down below. Men glöm inte bort att följa med på Instagram, för jag kommer definitivt att uppdatera er där. Hejdå!